Känns nervös det här, Anders. Men den här är till dig. Gnetat och knått, men nu kan du få den av mig. Du ska få den av mig. Ja, det är väl okej. Söndags och ville bäckna en pryl. Jag bjöd honom in, han sa han bodde på Ramlösa kvar. Han öppnade sin väska och jag såg på en splitterny stor V6 som han ville sälja till mig. Jag sa nej.